Hello everyone, this is Ultracow. Me and my friend Booty recently went back to Battlefield 3 and I picked up the shotgun, the 870 with slugs for the first time, I think. So I basically wrecked everyone and we had a blast. So enjoy this game and I'll see you soon. This is Ultracow, signing off. Perfekt med headshots hela tiden. I'm a risk player for it, hits it. Ah, oj oj oj, de kör ett avtag på. Ja, hoppas det. Vilket läge han då? Apen så blir det, apen i röven på oss. Ja. Det spelar ingen roll, jag slaktar dem som... Alltså detta är helt sjukt. Ja. Helt sjukt är det, jag dödar allihop. Gärna. Jag är med kvar inne i röven. Ja, vi tog den också. Fan, jag är en gud. Så konstigt. Det här ser ut ut. Oj, hoppas att jag har något att skriva. Släng lite ambo. Eller, lyfta det. Nu har jag rätt nära nu. De är lite gula gånger som kommer med. Ja. Där ligger du, ja. Ja. Ja, men inte mitt framför huvud. Bara för att komma där nu, vet du. Jag kunde inte sikta på grund av det. Nej, bra. Ja, jag blir bra tillsammans där. Ja, det här kommer de att få avhusskott om de går in. Ja. Han är nära. Ja, det är nära. Nej, där dog jag. Fan. Okej. Oj, jag har folk inne på flaggan här. Då gör de inte. Ska man inte tro. Det var kreativ med sin bike då. Ja. Oj, folk stör på E som fan. Det är inte så bra. Jag kan bara se. Aha. Jag fattar inte att det var... Ja, de kommer ifrån de här gångarna bakom stället inne. Ja. Där från E hållet. De är på E. Just. Spring. Nej, okej, jag sticker. Oj, han har på sig. Som att han kan se mig fast han borde kunna se mig. Jag har
Ja, nu kommer de in på C här igen. Det är väldigt jävla bra APC där. Bra läge här har du. Jag spannar in på dig. Se. Jag har du C4, är det grymt? Jag har C4. Oj, nu uppe på oss. Jag tog honom. Tack för det. Jag tog honom lätt. Släng lite ammo. Det är för långt ifrån. Ja, jag vet. Jag kan inte göra som i BF2. Man kan driva som en frisk. Ja, BF4 kan driva ganska långt också. Oj, det regnar granater. Oj, vad är det för jävla granat? Det var en jobbig. Ja, de gör det helt perfekt också. De kommer säkert på väg ut. Oh. Ja, de ser mig. Jag tar inte ibland så konstiga vinklar. Ja. Det är fler på väg upp nu. Fler på väg. Håll det blir. Jag sparar in på det. Det här kan bli intressant. Du, släng ner C4 för helvete. Nej, jag dog. Fan. Nej. Skit också. Jävla skit också. Fattar du vilka marginaler han har där? Millisekund. C4. Japp. Nåja, vi har hyfsat KD. Vi är under dem igen nu, vi ska ta dem. Spana fri. Fan. Så. Här är fler där uppe fortfarande. Oops. Ja. Nej. Ja, det var faktiskt... fan vad bra fight. Du, slags. Jävlar vad bra de är.